Tre tips från mig varför du ska hyra personal inom marknad och kommunikation. 1. 2024 blir det året då vi får en förbättrad konjunktur. Troligtvis, och då kommer du behöva mer folk väldigt snabbt. Hyra är den snabbaste vägen. 2. När du hyr kan du hyra först och anställa sen. Bästa sättet för bägge parter att känna på varandra och veta vad man har varandra. 3. Det finns alltid något projekt, något system eller någon förändring som gör att saker och ting faller mellan stolarna. Och där täcker en kompetens in på ett perfekt sätt. Välkommen att kontakta mig för detta, så hjälper jag dig vidare. Välkommen!